så har jag aldrig tänkt på det tidigare. Jag menar, århundraden. Tidsperspektiv. Fantastiskt. Morgonen efter på 7-Eleven. Människans revolt av Camille. Den låg här på golvet. Hur gick det idag förresten? Gick det bra? Mycket. Tror jag. Han är intressant. Det är på riktigt, faktiskt. Faktiskt. Tror du aldrig jag skulle höra dig säga det året? Satans jävla skit! Jag har gått omkring och spelat söta fröken. Är du? Du går omkring och golar mer än göken. Jag tar en fot av mina trömmelsam. Jag måste byta om. Jag vet inte vad. Annars är det så mina jävla kralling! Jag tycker den är fin. Där växer hans träd. Kom hjärtans fröjd. Sakta jag sjunger i varande sätt. Så glad hon blir. Dådkraftiga, hjälplösa. Man måste väl ha en maktanalys, eller? Lite verbal tafatthet hade nog gynnat dig. Du hade kroppen tvingats jobba lite den med. Nu kan dina ord alltid ersätta. Allt det där andra du kände på bussen, vart tog allt det vägen? Nej, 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 lyssna, man måste ha en integritet som artist. Du gillar inte hemåt eller? Va? Jo. Nej, men jag tänkte, jag frågade ju bara dig. Jag visste inte om du... Nej, alltså jo. Jag gillar hemåt. Det är bara det att... Vadå? Men jag hatar att äta med pinnar. Fan, jag får ju inte upp något. Nu har jag inte prestationsångest alls. Ska vi se då. Okej, ska vi se. Men. Där. Men vänta, sluta. Kolla, kolla. Hej, snyggt! Nej! Nej, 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 nej,